Idag så är Rileys födelsedag. Hon ligger fortfarande och sover. Jag är i köket och tänkte dekorera lite inför hennes morgon. Vi har en lite konstig tradition här där vi börjar med att vi sjunger för henne när hon sover och väcker upp henne med ett paket. Sen sätter vi oss i bordet och äter frukost och sådär, och sen får hon ett annat paket. Som hon får öppna då. Så jag tänkte dekorera bordet lite. Jag tänkte att de här blommorna får stå kvar. Sen har jag lite glanger, lite olika, och några ballonger. Det var lite, ja, lite grejer som jag hittade hemma. Jag vet inte. Jag tänkte börja med att kanske blåsa upp ballongerna. Världens finaste, men födelsedagsbarnet kommer att bli nöjd, hoppas jag. Färgen syntes ju inte så bra, det skulle ha varit röd, men jag tycker faktiskt det ser mer ut som orange. Men det passar ju till ljuset. Så, nu ska den in i kylen en liten stund till. Och vi ska gå och väcka födelsedagsbarnet. Ja, må hon leva, ja, må hon leva, ja, må hon leva ut i hundrade år. Ja, visst ska hon leva, hon leva, ja, visst ska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt lever för Riley, hon lever. Hurra, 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 hurra! Bam, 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 bam! Grattis på födelsedagen, Riley. Har du sovit gott? Tack så mycket, mamma. Jag har sovit gott. Vad bra, gumman. Här har du två presenter. Som du får nu. Då ska du få den stora present sen. Men jag tänkte att du kan öppna de här. Det kan vara så att det är någonting i dem som jag vill att du ska ha nu. Så lite gammal. Vi kan börja med det stora. Och vad är det här? Titta, Riley, vad fin. Jag har fått en klänning. Åh, vilken fin klänning. Tack så mycket, mamma. Jag ser lite, gumman. Den är från Charlie också. Jag kan dra här. Och vad är det här, Riley? Åh, precis som jag önskat mig. Du kan klä på dig de här kläderna, så ska vi gå ut och äta frukost. Så ska du få ditt stora paket. Riley, vad tycker du om hur det ser ut och så här då? Med alla ballongerna och
Langen och allt sånt där. Vad bra, vill du ha tårta nu? Ja! Okej, då hämtar jag det. Födelsedagar får man faktiskt strunta i frukost. Allt så här sådär. Jag må hon leva ut i hundrade år. Jag visst ska hon leva, jag visst ska hon leva. Jag visst ska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt lever för Riley på hennes sexårsdag. Hon lever, hurra, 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 hurra. Önskar du någonting så får du blåsa ut ljuset. Kom ihåg att inte säga någonting för då går den inte i uppfyllelse. Ta bort den här. Så får du kolla på din tårta. Vilken av alla de här djuren på tårtan vill du ha? Jag har inte med fjärilen. Okej, då fixar vi det. Åh nej, blev inte gift. Jag är egentligen ändå gift med mig, aldrig. Säger du det här, du? Ska du få äta din... Vill du äta tårtan först eller vill du öppna paketet först? Öppna paket! Självklart. Här har du gumman. Grattis på födelsedagen. Jag hoppas det är någonting du kommer tycka väldigt mycket om. Jag kan hjälpa dig lite med... Snörarna, för de är lite svåra. Får se om du vet vad det är för någonting. Jag tror det är någonting du har önskat dig. Vad är det här? Vad är det jag tror det är? Du får kolla efter. Kolla Riley. Vi kollar ju på dem i affären. Ska vi visa dem på kameran också vad det är för någonting du har fått? Hej. Påminner mig lite om... Om Barbie. Det är ju en docka, Monster High. Och det är en vampyr. Och den fick Riley. I födelsedagspresent. Nu ska vi fortsätta ha vårt lilla firande här. Tackar vi alla för att ni har kollat. Tack så mycket och ni får gärna hälsa Riley grattis på sexårsdagen i kommentarerna här. Ska vi säga hej då Riley? 1, 2, 3. Hej då! Hej då!